till att börja med, hur ser utredningsläget ut efter den här misstänkta mordet? Ja, utredningsläget har ju bara börjat. Alltså förundersökningen har inte blivit mer än kommit igång. Vi vet egentligen inte så mycket, utan vi har inhämtat de sedvanliga uppgifter som vi gör på en sån här plats. Det vi vet egentligen är ju att det har funnits en livlös pojke på platsen. Och det är egentligen det vi vet. Så vi har spärrat av och tar stora områden för att inte missa något. Det är viktigt att få in saker initialt i såna här ärenden. Allt ifrån förhör till och reda ut hans sista timmar i livet, hur han lever, var han umgås och så vidare. Så det är nu då ett sökande från ruta noll och framåt, så att säga. Mm. Det har kommit uppgifter om att den här personen inte var känd från polisen tidigare. Vill du utveckla? Ja, jag kan inte utveckla det egentligen mer än att han är inte som det ibland är. Att vi har stor insyn och kunskap om individer på det här sättet. I det här läget så finns inga sådana uppgifter. Han är ju dessutom väldigt ung och kan ha sina förklarliga skäl också. Mm. Det finns ju grov kriminalitet här i Gävle. Gäng som strider mot varandra. Finns det chans eller möjlighet, risk att det här har kunnat spridas vidare till Sandviken? Ja, alltså det är naturligtvis inte omöjligt förstås. Nu är det ju inte så att vi vet att det här har med något sådant att göra. Inte helt tydlig bild av det som det är just nu i alla fall. Och självklart så verkar det som att Sverige utökas. Alltså, det tar sig från storstadsområdena och successivt utåt i hela landet. Så det är kanske, ja, nu var det Sandvikens tur, eller otur kanske man ska säga. Ja. Har ni några misstankar om vem som kan tänkas ligga bakom det här? Jag har inte insynen, det är det enkla svaret. Jag har inte den kunskapen överhuvudtaget, om det har kommit den senaste tiden i så fall, de senaste stunden. Hur påverkar detta ett så litet samhälle som Sandviken är? Ja, jag förstår att det påverkar mycket. Det gör det ju ofta i mindre orter. Det blir ett annat socialt tryck. Många kommer att känna igen pojken, skolorna, bekanta, kompisar och familjer. Plus att man ofta, som du är inne på här, hur kan det hända i Sandviken? Och den här upplevda oroskänslan är ju naturligtvis förskräcklig. Och det är klart att det drabbar alla samhällen, men det är möjligt att det får ytterligare konsekvenser i ett samhälle där man är närmare varandra. Det är möjligt.